Jag vill berätta någonting. Jag vill försöka förstå världen och mig själv. Och jag utgår ifrån det alfabet som jag kommer fram till genom att studera, undersöka naturen, människan som en bit natur. Den här är ju 1-27 heter den. Den har jag alltså i full skala, men jag aldrig visar den fullt hopbyggd, utan den ligger på ett förråd uppe i Norrland. Och den var lika stor, den byggde jag här, så jag var tvungen att skruva ur den där glödlampan där för att få plats med den. Det här är hela bokstäver och ord. Varje sån här är ett bokstav och ett ord. Här är de delar som jag skriver med sedan. Och här är ju själva hela perrongen. Grafitgrått golv. Och sen är det här markering för de här stora stenskulpturerna. Ja, de har ju stått och jobbat med jättelänge. Där har jag ju fått då stenblock. Och så sen hade jag en fantastisk stenhuggare som hjälpte mig att klyva. Så han klöv exakt efter mina anvisningar där. Här har vi alla reliefer och här ser man till exempel en gruppering av relieferna. Och de har ju med varandra att göra. Och att de pratar med det som är på golvet. Och att de pratar med den på andra sidan väggen. För det här är andra sidan väggen. Vi ska se ner. Där ska den ner. Det är väldigt mycket armering. Här kan man klämma sig rejält om man har otur. Jag tycker det är väldigt roligt med maskiner, det kan jag ju säga direkt. Vad säger man? Ja, alltså den rent konstruktiva delen tycker jag är vansinnigt spännande. Och när jag jobbar med den, då är jag i en värld. Och sen när jag släppt den och är bara inne i den här världen där jag beskriver och där jag berättar, då är det som att det kopplar över. Då är jag liksom i ett med det ord och med den bokstaven. Och förhoppningsvis så känns det i de delar som jag jobbar med. Om jag har tur, jag vet inte. Men jag försöker i alla fall.